Jakob skjuter fram på förarna och där sticker de iväg då. Och det är den som sticker iväg till Folkan och föreningen. Startförande Norrbanken, det är lite karabonage här redan förut som ni brukar ändå nästan till som fem. Ja, den är i ledningen på Färje Davidsson. Och vi ser då, den kommer där borta med i ledningen då. Ja, det är i Davidsson. Ledningen här har vi 410. Det är Claes och Eriksson från Nässjö. Det är väl som vanligt att forska mot den där forskan. Forskan är det ju. Jaha. Och där morgon tar det forskbanken. Fjärde platsen, där har vi 411. Det är Melvin Ottosson från Ydre. Där på femte platsen har problemet i Vilsak med 409. Sist har vi 402. Här är ledningen då. Och Norrmannen blir trea och fjärde på vin 411 med Lennart Olsson.